Oh my god, vänta jag får panik. Jag måste ringa min tvilling. Snabb fråga. Jag skulle inte förvåna mig om du också har det. Du, det där får du hålla för dig själv. God morgon. Och välkommen till en ny video. Det här är inte vilken video som helst. Det har blivit dags för en glow up. Men ikväll så ska jag bjuda ut Amani på dejt. Så den här dagen, förutom att jag ska jobba och sånt, så ska vi förbereda lite för en date night som jag ska styra upp. För att innan jag och Amani blev tillsammans så... Gud, vloggar jag det? Vet du vad jag ska säga? Jag visste inte om det. Nej, okej. I need your services. The length of me? Your hips. Nej, Nej, du får bryta ryggen. så. Innan jag och Amani blev tillsammans så var ju hon väldigt romantisk. Tack. Jag menar inte så. Jag menar inte så. Men... Nej men jag skojar! Hon är ju såklart fortfarande romantisk. Det vet ni redan. Men innan vi blev tillsammans så var hon redan då väldigt modig och romantisk. Och hon överraskade mig på massa olika sätt. Med blommor, varje vecka, med dejter och en speciell dejt som vi hade. Jag tror att det var då jag verkligen kände att nu ska vi bli tillsammans. Det här är vad jag vill ha. Och det var... Men gud, varför är du så kränkt där borta? Jag skulle berätta något fint. Det var med glimten i ögat. Du är jätteromantisk och jag har sagt det. Men nu faller jag platt för att du blir så arg på mig. Okej, som ni hör, Amani behöver lite romantik tillbaka. Så jag ska försöka återskapa, hon vet ju redan om det här, men vi hade en dejt där hon överraskade mig. Jag trodde det var en överraskning som John skulle hålla för Klara. Nu har jag fått ett sms av John där han akut behöver min hjälp. Han ska överraska Klara med någonting. Jag vet inte vad. Men jag ska också ta med mig 2 kuddar. Tydligen för den här överraskningen så behöver Klara 2 kuddar till sin mage. Alltså han är så gullig! Nu är det dagen efter. Jag blev så överraskad. För en sekund sedan så såg ni att jag var på väg. Skulle hjälpa John, överraska Klara. Jag tänkte han hade liksom planerat det här för att liksom... Men Klara ska ju föda när som helst. Så jag har de här kuddarna. Nej men då är det alltså... Då är det jag som är överraskad. Till den mest perfekta dejten jag har varit på i hela mitt liv. Jag möts av den mest otroliga picknicken. Med lite filt, en korg och världens finaste tjej. Alltså, jag dog. Så att Amani hade i hemlighet planerat ihop den här picknicken. Då hon hade förberett vin, picknickkorv, massa snacks, blommor, högtalare, kärleksbrev. Det var den mest otroliga dejten. Och ikväll ska vi, eller jag, försöka återskapa den. För att det här blir vår andra sommar tillsammans. Och vår första sommar, då var det Amani som... Hon var väldigt bra på att vara romantisk, okej? Så nu är det min tur. Så idag ska vi jobba. Men vi ska också göra en glow up för date night. Och vi måste förbereda lite. Jag behöver en picknickkorg och jag behöver filt och sånt. Så ni ska hänga med. It's date night. Och tips, jag har date night mitt i veckan. Det gör någonting. Alltid när jag vill göra en glow up som inte är så ansträngande men som ändå ger effekt, det är att fejka en liten blowout hemma. Och det enda man behöver då, det är en plattång. Och så tar du partier av håret och böjer liksom inåt. Och sen beroende på effekt så kan du böja varannan in och varannan ut. Men nu tänker jag att vi ska göra en liten romantic, så ramar in ansiktet. Någonting som gör mig väldigt taggad och glad, det är att det är äntligen iskaffesäsong. Så att nu har jag bryggt kaffe och lagt det i kylen så att det kyls ner lite. Sen ska vi lägga ner en isbit och havremjölk. Alltså det finns fan inget bättre än iskaffe. Oj, oops. Fy fan vad gott. Okej, nu ska jag dricka min... Nu ska jag dricka den här och sminka färdigt mig.
Vi släppte ett avsnitt igår. Alltså ett poddavsnitt. Om dels att vi har fått väldigt mycket kritik. Så det pratar vi om. Jag kan lägga en länk till senaste poddavsnittet här nedan. Men dels att vi har fått väldigt mycket kritik. Men också hur det var för mig att vara hemma i Göteborg. För att det huset är ju mitt barndomshem. Och det ska säljas. Och det har jag liksom alla känslor för samtidigt. Alltså det väcker ju alla typer av... Oj, då ska vi se. Då har vi en jättestor fluga här inne. Mina föräldrar skilde sig för några år sedan. Och nu ska vi sälja huset. Och det pratar jag lite mer om i veckans poddavsnitt. Så om ni vill lyssna på det så gå in och lyssna på vår podd. Och lägg gärna en liten 5-stjärna om ni känner att ni tycker om podden. För att det går fan inte bra för våra recension där. Så, tack. Men jag brukar alltid ha en liten catch-up. Inte catch-up utan catch-up med min mamma när vi har släppt poddavsnitt. Om det är någonting som har med min familj att göra. Eller ja, men, någonting som har med hur fan sminkar jag mig just nu. Alltså, det känns som jag pratar och glömmer av vad jag håller på med. Det här var inte en del av min glow-up. Okej, då ska vi se hur vi räddar det här. Vänta lite nu. Alltså, ibland är less is more. Jag vet inte vad det här är. Det här är ju more is more. I alla fall, jag brukar alltid ringa upp mamma på morgonen när vi har släppt poddavsnitt för att ha lite eftersnack typ. Vi är ju bästa vänner. Alltså det finns ju ingenting min mamma och jag inte pratar om. Jag är så taggad på ikväll. Alltså, som sagt. Vi är väldigt bra på att ha dejter, gör man. Alltså vi är båda sådana som romantiserar vardagen. Så vi är liksom duktiga på att ha dejter där vi går ut och äter. Eller där vi bara gör mysiga saker. Vi åker till vattnet och sitter och dricker vin. Eller vi gör saker. Det gör vi. Men jag är väldigt taggad på den här kvällen. För så mycket som Amanda skämmer bort mig så förtjänar hon att skämmas bort. Och inte för att jag aldrig gör det. Jag har ändå gjort om i hela hennes lägenhet. Okej, gå då. Fortsätta. Ja. Ja. Nu. Wow! Wow, baby! What? Merry Christmas! Oh my god, you're crazy! Oh my god! Du är galen! Så hon ska flytta ifrån nu. Alltså hur stört? Nu ska vi liksom flytta ihop. Så nu ska bara hon hitta någon som kan hyra den lägenheten hon hyr. Och sen tar hon sitt pick och pack och flyttar in här. Tills vi båda flyttar. För jag måste ju ut från den här lägenheten efter sommaren. Alltså det är mycket nu hörni. Det är det. Och det är alltid när man håller på och liksom pratar med banken om bolån och räntor och amortering som man inser att när fan blev jag så här vuxen? Jag fattar ingenting. Okej, då ska vi sätta det här. Apropå att växa upp, jag fyller år snart. Jag är ett junibarn så att det är ju liksom Gemini season. Vilket innebär att det är min säsong. Jag är ju tvilling som stjärntecken. Och oftast när det är Gemini season så får jag en årlig glow-up. Det kanske ni inte håller med. Men för mig det känns som att av någon oförklarlig anledning så blir jag snyggare varje gång det är tvillingens säsong. Jag förstår inte, men jag är väldigt tacksam för det. För det passar ju sig väldigt bra då eftersom jag ska fylla år snart. Och jag fyller 28 år. Alltså det är så... Vänta, fyller jag 28 år? Är jag 27 nu? Oh my god. Vänta lite. Oh my god. Vänta, jag får panik. Jag måste ringa min tvillingbror. Jag vet inte vad jag fyller. Snabb fråga. Hur mycket fyller vi? 28, hur så? Det är 28 alltså. Det lät bara så jävla gammalt. Ta 24 plus 4. 96 upp till 2000 är 4 och så 4 plus 24. Stämmer. Jag börjar få ett grått hår så jag skulle inte förvåna mig om du också har det. Du, det där får du hålla för dig själv. Men vi har aldrig mått bättre. Am I right? Right. Du har kommit ut i garderoben, skapat bolag. Jag har slutat bajsa ner mig. Jag ser det här som en succé. Din magsjuka är över, eller? Jajamän. Grattis! Ja, tackar. Känner du också att du får en glow-up varje ny Gemini season? Man blir bara lite snyggare av någon oförklarlig anledning. Det är ljust på kvällarna. Och det gör oss snyggare. Jag tror att det ger en mycket mer livsglädje i alla fall. Ja, jo, sant.
Du menar att glowet kommer inifrån av livsglädje? Jag tror inte det finns någonting som heter glow. Jag tror att det finns välmående och självkänsla som kommer av välmåendet. Du har en poäng. Men vad ringer du mig för? Får jag fråga hur gamla du är? Ja, det var verkligen det. 28 tyvärr. Det är dags att settle down, skapa familj och inte göra så mycket annat. Oj, jag är inte där än, Joel. Chilivippen. Chilivippen. 28 år fyller vi då. Men vet ni vad? Jag ska vara helt ärlig med en sak. Jag tycker det känns jävligt sexigt att bli äldre. Alltså jag känner att det har något. Man är liksom mer trygg i sig själv. Nu talar jag för mig själv då, men förhoppningsvis så delar andra 28-åringar min känsla. Jag känner mig så mycket mer trygg i mig själv. Vilket i sig är så sexigt. Man slutar liksom bry sig om vad andra tycker och tänker om allt. Man börjar tro på sig själv. Man har fan så mycket mer visdom. Man börjar få liksom koll på sin skit. Man har liksom ett hem. Man har ett jobb. Gud, om du är 28 och inte har ett hem eller jobb, det är fine. Det är så okej. Jag känner bara att det känns jävligt sexigt att bli äldre. Det gör faktiskt det. Alltså det gör mig ingenting att bli 30. Det känns liksom spännande på många sätt. Och jag känner att jag blir snyggare och snyggare. Det är en lögn. Jag behöver absolut en glow up. Men jag känner mig snyggare liksom på insidan. Det känns som att jag är klokare, mognare, tryggare. Och då tycker jag ändå att det lyser lite igenom till utsidan. Om ni förstår vad jag menar. Det finns typ ingenting mer attraktivt än någon som bara utstrålar trygghet i sig själva. Och någon som bara liksom har en varm energi. Som inte behöver hävda sig på samma sätt. Som inte behöver... Om ni fattar. Men jag känner att jag skulle behöva en liten glow up inför ikväll. Och jag dricker väldigt mycket iskaffe i det senaste. Så jag tänker att jag ska bleka mina tänder innan jag går hemifrån. För att kaffe gör ju att man får mindre vita tänder om man säger så. Men det är typ min enda flaw. Jag tänkte så här, det är ju verkligen inte sant. Men ni förstår vad jag menar, jag röker inte, knarkar inte. Jag dricker inte överdrivet mycket alkohol. Jag dricker bara väldigt mycket kaffe. Det får jag ha kvar. Men då behöver man, men då kan man behöva bara fräscha upp tänderna lite. Nu är mitt smink på plats och nu ska jag bleka mina tänder. Alltså det här är så enkelt sätt att fräscha upp sina tänder snabbt och effektivt i hemmet. Alltså du behöver liksom inte åka någonstans för att göra det. Du behöver inte oroa dig för att förstöra dina tänder. Utan gud, nu undrar vad jag pratar om. Jag pratar såklart om Belissas Be White Pop 100 Teeth Whitening Kit. Och det här skickar du hem för att enkelt fräscha upp ditt smile. Men det som är så bra med det här kittet är att det innehåller 3 gånger så mycket mer av det effektiva blekningsämnet jämfört med tidigare och helt utan väteperoxid. Och den nya skenan som är i det här kittet passar alla. För innan behövde man ju forma skenan för sitt egna bett. Den här behöver man inte göra det med. Så att den är super enkel att lägga på medlet på. Där, jag ska visa er. Det kommer i ett sånt här litet kit. Och det här är en av mina favoritrutiner när det kommer till en liten glow-up i hemmet. Det gör så mycket med ett fräscht leende. Det gör verkligen det. Och Belissas har ju nöjd kundgaranti. Så är du inte nöjd med ditt resultat så får du pengarna tillbaka. Hur bra? Och eftersom det är säsong för ett fräscht sommarleende så har jag fixat en rabattkod till er. Alice Sommar ger er 50% rabatt. Och fri frakt så länge lagret räcker. Så passa på nu med koden Alice Sommar för 50% rabatt. Men jag lägger en länk till den här i beskrivningen nedan. Så klickar in på länken, klicka hem Be White Pop 100 och let me know vad ni tycker. Nu ska jag klä på mig för dagen och bleka mina tänder. Jag ska visa er hur man gör. Det är väldigt enkelt. Okej, nu ska jag visa er hur enkelt det här faktiskt är. Så du har blekningsmedlet här i den här. Och sen så sätter du på den här. Ta bort locket. Och sen har du skenan som du sätter på den här lampan. Och så lägger du medlet på skenan. Och sen så har du i den här i... Jag brukar ha i typ 20 minuter. Och så sätter du den i munnen. Alltså det här känns så fräscht. Men glöm inte min rabattkod för fri frakt och 50%
rabatt. Nu har jag tagit på mig för dagen. Jag tänker jag ska byta om sen när det är date night. Jag tänker jag ska ha en vit skjorta till det här på något vis. Jag ska bestämma vad jag ska på mig. Min bror har ju köpt lägenhet i Stockholm. Nej, han har köpt lägenhet i Göteborg. Men han jobbar fortfarande i Stockholm. Så att när han jobbar så får jag äran att passa. Då ska vi se. Så får jag äran att passa hans förstfödde son, Pellar, som vi känner by now. Och nu ska vi gå till kontoret. Okej, nu har jag haft mötesmaraton på kontoret. Jag börjar med att vlogga dagar på kontoret. Det känns som att dagarna bara äts upp av att jag sitter på möten. Och då missar jag att vlogga. Men nu ska vi ta en liten paus för att vi ska ha picknick ikväll, jag och Amani. Och då ska tårna visas. Och jag har inte gjort pedikyr på God knows how long. Så att jag ska gå och fixa mina tår. Och sen ska jag också fixa naglarna. För den här glow-upen tas på allvar, det ska ni veta. Så pedikyr står på schemat och ni ska följa med. Okej, nu är tårna fixade, jag har hämtat ut ett paket. Nu ska jag in på Systembolaget för att köpa en flaska rödvin. Så jag tänkte ska vara med på picknicken. Och sen vill jag på att köpa jordgubbar här. Det får nog bli så. Okej, nu är jag hemma igen och jag har flängt som en dåre för att hinna med idag. För jag ville köpa blommor, jag ville köpa en picknickkorg, en fin filt att sitta på. Jag har köpt ett litet kuvert som jag tänkte att jag ska skriva ihop ett litet kärleksbrev på. Men vi har inte jättemycket tid för att Amani slutar jobbet och ska vi mötas i Hagaparken. Vilket är jättenära där jag bor. Men jag tänkte försöka balansera det. Nej, okej. Nu tänkte jag försöka packa den här korgen som jag har köpt. Vi har picknickkorgen. Och i den så har vi en flaska rött. Vi har ett kuvert där jag ska skriva Amani på och fylla med ett kärleksbrev. Sen har vi en filt som är jättefin. Så nu ska jag försöka packa det här så bra jag bara kan. Frågan är om den här tar onödigt mycket space. Den kanske vi bär under axeln bara. Så gör vi. Och jag tänker jag ska fylla den här med jordgubbarna som jag köpte. För annars får någon trilla ut i den här picknick. Oj, korgen. Så, typ. Gud, de här ser så färska ut. Så. Sen så behöver vi 2 vinglas. De här 2. Fast jag behöver typ någon typ av filt. Den här får ligga i botten. Sen har vi jordgubbarna. Vi har vinflaskan och vinglas. Då ska vi se. Och sen tänker jag att de här hade varit fint att ha jordgubbarna på. Så. Då är det dags för mig att skriva kärleksbrev bara. Och hitta något att ha på mig. Just det. Alltså kolla fina. De tänker jag att Amani ska få. Men jag visste inte vad jag skulle ha på mig då. Så att nu har jag klickat hem från Twist and Tango. Och från Adore. Vad är den på sin då? Är den kvar här utanför? Jag hör Amanda. Sjuk timing. Jag ska visa er mitt förslag. Mitt outfit-förslag för den här date nighten. Jag hade ju velat ha något lite romantiskt. Hur fin? Det här är alltså en topp från Twist and Tango. Och jag såg Rebecca McLean lägga upp på sin story. Och tänkte, den där hade varit perfekt för date night. Okej. We have an outfit. Alltså den här är helt magisk. Gud vad fint. Jag tänker jag kan lägga en länk till den här outfiten. För att det här var den perfekta sommarlooken. Gud vad fin. Gud så bra. Okej, nu har jag med min picknickkorg, mina blommor, filt, min date outfit. Nu ska vi bara hitta den perfekta platsen för oss att ha date night. Gud, det här är så jävla mysigt. Det är verkligen början på sommaren. Gud vad mysigt.
har vi min picnic situation. Alltså där är så mysigt här nu. Nu har jag skickat min location till Amani så hon är på väg hit. Och innan hon är här ska jag hinna skriva mitt kärleksbrev för jag har fortfarande inte hunnit göra det. Men alltså det här är så mysigt. Man har hittat hit. Tog sin stund. Men också pastor. Du ska få de här av mig. Wow. Jag älskar blommor. Och Ja. minns du att jag köpte det här vinet en gång innan? Nej. Det är faktiskt väldigt gott. Och jag tror att det är liksom en hybrid av vad du gillar och vad jag gillar. Skål för. För kärlek. För kärlek. Och för vår första picknick. I år. Skål för Alice och Mani. Nej. Jättegott. Du ska få mitt kärleksbrev först. Får jag ha musik medan jag läser? Ja, det kan du få. Don't mind him. Det här är perfekt. Till min Mani. Ska du läsa här? Ja. För varje gång din mage knyter sig och ditt hjärta gör ont, påminn dig själv om att du har hela mig, hela mitt hjärta och hela mitt kropp. Eller? Det finns ingen... Förlåt, jag måste visa på det. Okej. Det finns ingen jag hellre vaknar bredvid varje morgon och varje dag längtar jag efter att få somna i din famn. Du kom in i mitt liv och vände upp och ner på allt. Precis så här som det alltid var menat att bli. Du och jag älskar dig, din Alice. Alltså Pelle, jag vet inte. Jag vet faktiskt inte vad jag ska säga riktigt.